på er och välkomna tillbaka till Skapa med Målinett. Idag kommer jag visa lite lerpyssel för er. Vi har bland annat sån här ugnshärdande lera. De kommer i ett paket med en massa olika färger. Det här är bara 4 av dem. Ni kommer få se allihopa sen. Och jag vill också visa upp det här pysselpaketet med den här lufttorkande leran som jag har visat för er tidigare. Om du inte har sett det avsnittet så kan du kolla på det här på kanalen. Och i det här kittet får man då med, ska se, den var inte där. Man får det här fantastiska glanslacket som jag också har i stor förpackning. Det här är verkligen fenomenalt. Man får också en liten plastkavel med en pensel till lacket. Och en liten kniv. Och dessutom då till den här leran så får man en mörkare lera att blanda i den här. För att skapa en sån här marmoreffekt. Och jag har inte gjort det med den här idag. Men när jag blandar till egna nyanser av de här ugnshärdande lerorna. Så visar jag hur man gör för att få till sån här marmoreffekt heter det. Och då i det här paketet finns också lite elastisk tråd. Den är inte elastisk, jag gör nu. Det är en vanlig tråd så att du kan skapa smycken av den här leran. Men också ett gäng formar. Och de har jag använt med den här ugnshärdande leran. Och dessutom har jag använt mig av den här. Man fyller den med lera och väljer ett munstycke. Det finns en massa olika såna här plattor som då påverkar hur leran kommer ut. Om man tar en cirkel så kommer det ut en lång liten korv, en liten mask. Och det finns en massa andra olika hexagoner, rektanglar i olika storlekar. Det finns lite allt möjligt. Jag kommer alltså att använda den ugnshärdande leran och inte pappersleran som sagt, som är lufttorkande. Om du är intresserad av det så finns det som sagt en annan video. Och jag kan också tillägga att det jag idag gör med den här ugnshärdande leran kan du även göra med den lufttorkande utan problem. Då är det bara att du låter den torka istället för att stoppa in den i ugnen en stund. Och det jag har gjort, nu blev den här lite tokig i ugnen för jag hade ingen form här på kontoret. Jag hade bara ett galler så att den hamnade lite tokigt. Men en sån här liten blomma har jag gjort. Jag gjorde också en liten sån här skruvgrej, en liten marshmallow-liknande sak. Med hjälp av den här. Så vi sätter väl igång!